Ja, nu har vi till sist och verklig och fíggjarlógina till dessa samgångna till vittgerar och tingsnum i det. Tror att det är ju väl innanför ett år och det som är allt man kan säga om samgång och skaje och fíggjarlógina är allt det som man manglar att göra. Detta samgången hon hej två stora nyskipaner som hon genomförde innanför de första 16 dagarna. Hon sa att det var flätskatten och forskattningen av pensionen och det är lukka som det som man kunde vara samtal om. Resterna det har man lärt lie eller skumpa framför sig. Det som är verkliga sakna det är en arbetsmarknadsreform här man spyr sig själva hur så kunde vi skapa fler arbetsplatser. Hur så kunde vi inrätta arbetsmarknaden så det blir till att leva av 8 timmars arbete. Hur så kunde vi skapa möjligheter så att som inte att få arbete i 8 timmar och inte bara några få timmar om det här. Det är ett av de stora tingen som verkligen kunde skapt frambor och växter. Ett annat som jag eisen saknar det är åtök och mot fatakradöm. Vi har boja nu i 2,5 år och samgångar nu så längt långt finns ett årligt om fatakradöm. Men det enaste som man räfester det är 4 miljoner av en boskaparväxter på intök och växter på över 200 miljoner. Här räfester man 4 miljoner till stakar uppehållare och 1 miljon till pensionister som är och ser stäkligt illa fyra som man kan söka om att få parst av. Det är allt som detta samgången ger vi fatakradöm. Så att är alltid samman omtidigt det är en spurningur, inte en spurningur om vad samgången är vi görs men en spurningur om allt det som hon inte gör.